Hannavall. 4 startar Likkonen, 5 Evelina Nydensson, 6 Mattias Kjellson. Ja men nej. Jag vet inte hur det är. Och du har inte mycket på väl? Nej. Nej, jag vet inte det. Ska du inte vara hemma med mig? Jag vet inte. Då flyttar jag bort med det. Då säger du bara att du lägger ner det. Jag har säkert fullt upp att göra så du vet så kommer de snabbt. Lilla behöver du någon hjälp? Nej, jag har BS. Nej, vad heter det? Jo, BS. Du kan säga som alla BS. Det är en